det som går att vinna när man är en ung häst i Travsverige och även i Europa, för han bland Europaderbyt, det största som finns för fyraåringarna i Europa då, trots en urdryg löpning för Jorma Kontio. Tangerat världsrekord i V75-3. Får se vad V75-7 har att bjuda på. Värdet är jättehögt på V75 och dramatiken den kommer att vara i ungefär 3 minuter nu. Det handlar om bronsdivisionen, tredje högsta klassen. Radio Express vann den högsta klassen, gulddivisionen. Och nu beskådar vi finalen på V75-spelet. 4 Novel Sunfin, knäppfavorit för nummer 2, Linus Borg. Och med väg är inledningen ett Cerveza som startar kvickt från innerspåret. Det är Faroson Untersteiner som ser ut att göra upp om täten. 4 Nobel Sunfin mitt i banan på väg mot ledning samtidigt som 2 Linus Borg galopperar. Faroson Untersteiner längst fram. 4 Nobel Sunfin leder före nummer 1 Cerveza. 3 nummer 5 New Generation. 4 nummer 3 Rosso Pomodoro. 5 nummer 9 Vestebo. Exakt 6 nummer 10 Duconio. Där bakom återfinns nummer 6. Ledande 4 Nobel Sunfin öppnar 500 meter efter kilometertiden 11,8. Han har startat i travets elitserie V75 8 gånger och aldrig vunnit ännu. Men han kommer närmare och närmare V75-seger. Sedan på han 2 slagen bara av en topphäst i form av Nobel Amoco på en förträfflig tid. 6 Pampalo flyttas fram av Jan Goop, tar positionen som etta i andra spår. 1 Cerveza, 1 och 2 Storm som utmanar killarna i bronsdivisionen, placerat som 2 invändigt. 3 Rosso Pomodoro som är gjorde fint i sin återkomst på tävlingsbanan som 2 i andra spår. 11,8 första 5, lite ner 15,3 första 1000. Då har Peter Untersteiner kört nästan 19 tempo i 500 meter och kunnat dämpa tempot markant. Han är så pigg där framme i täten. Nummer 4, Nobel Sunfin, som han sticker ut på sista rundan. Så skaffar han sig kvickt ett par längre till godo på klungan som anförs av ett Cerveza. Strax ut på sista bortre långsidan. Som heter i andra spår, nummer 6 Pampalo, där bakom 3 Rosso Pomodoro. Längre ner i andra spår, 9 Vestbo Exakt och 7 Valentino Strix. Ledande 4 Nobel Sunfin har passerat 1500 meter efter kilometer till 1.15. Då tar 9 Vestbo Exakt sats i tredje spår, är framme som 4:e. 7 Valentino Strix har fått show att följa med som 2 i tredje spår, 3 i tredje spår, nummer 8 Get the Winner. Så galopperar nummer 6 Pampalo. Och då är frågan om nummer 1 Cerveza kan få chansen. Finns just nu bakom ledaren 5 New Generation, pigg i tredje inne för Erik Adjesson. Först ut i slutkurvan kommer nummer 4 Nobel Sunfin. Nu för nummer 9 Vestbo Exakt, fritt fram för nummer 1 Cerveza. Det är Faroson Untersteiner som ger upp om segern, men det är ingen som kan rubba Peter Untersteiner nummer 4 Nobel Sunfin, som har läget till godo på konkurrenterna och vinner 4 Nobel Sunfin. Peter Untersteiner med den där patenterade segergesten och några glada vinnare, säger jag på V75. Vi vet ju inte hur mycket det ger ännu, men att det är ett väldigt stort belopp, den saken står klar. Och Nobel Sunfin, beskriver honom sista 100 metrarna in mot mål då. Ja, men han fortsätter bara och borra ner huvudet och tugga på och springa väldigt, väldigt fort. Här är en häst att räkna med även i framtiden. Han har verkligen hittat formen. Peter Untersteiner, den som en av dem som tränar flest hästar i landet, 200 stycken, lite drygt. Vi har en